någon sa det om mig. Men, nej, det har men jag det, inte. Men det är inte gränslöshet. Utan men du det menar är att du vill att det ska vara skevt kanske? Nej, nej inte det heller. Utan mer så här, man gillar ju, man kanske är en lite mer destruktivt lagd person. Ja, men det man är gillar, ja, men också man tycker om konstiga personer som kanske inte är bra för en. Man tycker om när så här, livet blir på sin spets eller när någonting är... Det låter så deppigt, så att... edgigt, men du vet... Där är ju därför ni en intressant kombo, antar jag. Jo, men han brukar... Men jag tycker inte att jag och han... Nej, men det är inget, nej. Nej, men han och jag skulle inte vara en intressant kombo. Nej, gud, nej, men det är ingenting. Det är ju det är kul att ni är en intressant kombo ändå. För du ja, men det är finns ju en slags dynamik i det, men det precis, är... men var är min dynamik? Men han har blivit lite av min vårdare. Men var, vänta, kan vi bara prata om det? Var är min dynamik? Punkt. Den har det vill jag en djup fråga. Gud, vad du håller på här. Men jag har förberett för det bara. Det är ni som ska dricka tequila. Okej, men vilken är dyrast? Ja, det är nog den här i mitten som är, då är den här lite mer... Den ser ju dyr. Den subtila designen. Men ja. Den är dyr, den här, man ser inte vad den heter. Den här ska vara dyrast, har jag hört. Ni men då drick upp en av dem, ja, ska ni få smaka på den dyraste. Du är så hetsig nu, Fredrik. Men, han är så dissad. Ja. Det är därför. Men vi kan närma oss kanske på ett annat plan. Skulle du någonsin våga prata om sex? Fråga honom någonting och kolla om man kan svara. Men jag har kommit fram till en sak i mitt liv. Det är att jag inte kan närma mig en person om inte den kan prata om sex. Då skulle ni inte komma så här. Ja, exakt. Det är det här. Det är så här, kan man inte sitta och typ, ta en bärs och prata om sex? Så här, man vill att någon ska ta en så man blir som en säck med ved. Så känner jag att man ska vara liksom, okay. När man ligger. Så man, när han tar mig blir som en säck med ved. Jag kan inte röra mig, blir helt, så här, helt besatt. Av typ vad som händer nu. Ja. Och du skulle ju aldrig uttrycka det så. Jag du, tappar tråden lite. Har du blivit en säck med ved? Nej. Nu tycker jag att ni tar en så ni kan få smaka på den här dyra. Börja med inte... den här billiga först då. För jag pratar om att jag har jobbat jättelänge hela dagen och drack två vin och blev skitbackad innan jag kom hit. Bara därför jag är så på. Ja, men nu kör vi bara. Ja. Vi smakar väl på en sån här tequila då. Ja. Men vilken är dyrast? Ja, men den kommer här så ni måste dricka upp en först för att få Fredrik, den dyra. Det här är inte, det är inte det här som är syftet. Att nej, men ni kan ju dricka lite. Men vi ska ha trevligt ihop. Vad är syftet? Men det har vi väl redan. Ja, vi har supertrevligt ihop. Men vilken var det här? Det är den med hatten. Den är ju så jävla tråkig. Men vi vet ju inte vilken som är vilken nu. Tequila snobbis. Skål, när den är som vackrast. Ja. Okej, jag kommer ta bara lite. Skål. Ja. Så, då blandar vi då i så fall den dyra. Eller så kan... Men det är bara... Vi provar att smaka bara på den här. Ja. Skillnaden, ganska snabbt i munnen. Ja. Så ja. En säck med ved. Den... en säck med ved. Den där var lite... Det är något annat. Uff. Nej, det där var lite mer... Det stingslade till på ett obehagligt vis med den där. Ja. Ska vi prata lite grann om den här dokumentärserien du är aktuell med? Som... Ska vi det? Ja, det tycker jag. Nej. Men är det kul, eller? Nej, alltså nu eller då? Det måste vara, nej, men det måste nej, vara... det var inte så kul då. Det är väl lagom kul nu. Men jag sa ju ja, så jag måste stå för det. Men det är ju ändå en unik möjlighet.